Här kommer segerkusken och tränaren från V75:ans fjärde avdelning. Det är Kalmars Hans Grebas som efter en delvis språngmarsch kommer upp i vinnarcirkeln efter att ha vunnit med Daydream Rapida. Grattis Hans. Tack så mycket. Jaha, hur känns det här då? Ah, det känns underbart. Det är makalös känsla jag har nu. Berätta din V75-historik. Hur ser den ut tidigare? Typ 4 år sedan då vann jag min första V75 för Oskar Svanberg som lärling. Och min vinnande häst heter Vennemer. Fjärdvindvändigt och lösch perfekt. Och nu, några år senare, blev det här. Första som tränare då. Vad tog du vägen? Du kommer utan häst här. Ja, han är väldigt rädd för traktorer och sånt. Så jag vill inte att det händer någonting med hästen. Men när skulle hända någonting då, det blir inte bra. Hur upplevde du loppet då? Ja, det var bra körning från början. Och sen hade jag på känn att Riccardo Bianchi skulle släppa dödens till mig. Jag ville att det skulle bli hög fart hela vägen. Och sen typ bara fått kvar, det kom Kjellström i tredje spår. Sen kändes han så stark. Jag tänkte att kanske jag kan ta överledning, men det gick inte. Så då fick jag lugna mig igen. Och sen i sista sväng, ja, då är han lite halvtrött, men ja, då han kämpar och kämpar och kämpar. Och han är så ärlig, hästen. Det är jättebra häst. Hur kändes det upploppet ner då? För det stod ju verkligen och vägde. Det var det, men det kändes ändå 100 meter kvar att jag hade grepp på Lugau. Så det var det var klart, tyckte jag. Och sen är det alltid mål med mål, men det kändes jättebra. Vad är det som gör den här resten till en V75-vinnare? Ja, han är stark. Det kommer lite rolig historia. Jag körde in honom. Och sen var det kändes redan då att det var en jättefin häst med en jättestor steg. Jag premade honom som 2-åring, såklart, och han kvalade, men sen fick han fick en olycka då innan en provlopp. Och så han blev skrämd av en traktor, jag hamnade i diket, wat varv los. Och så zei jag till hästägaren, han sa, jag kommer inte att klara det, han måste stå på någon tränare på någon bana, för att han måste lära miljö här. Och sen, han var hos Dick Robertson i några månader. Han gjorde en jättebra jobb. Han utvecklade hästen också. Tack vare Dick stod han här också. Men sen när jag fick honom då efter 4 starten. Han har bara fortsatt utvecklat. Vad tror du om framtiden nu då med en sån här insats i ryggen? 15-3 körde du idag? Ja, nej, jag tror han går fortfarande med bomull i öronen och nu fast huva och med skor på sig. Jag tror också att det är absolut en barfota häst. Men det är någonting som får visa utvind. Men han har sån bra skall. Och sen jag äger sin helbroer som är 3 år som också domme. Han är helt annan, väldigt lugn i psyket. Han kan vara lite stressad dan hem. Min 3-åring är väldigt lugn och jag tror att han kan bli lika bra. Men jag är så glad att jag har Daydream också. Hinner du fira något ikväll? Ja, det får det bli. Någon öl får det väl bli. Men det får det väl bli. Det blir säkert lugn. Men vi får, det händer inte varje vecka, så vi måste festa ordentligt, det tycker jag. Stort grattis till den här segern. Tack så jättemycket. Säger vi till Hans Grebas som alltså vinner V75:ans fjärde avdelning. Första V75-vinnare som tränare. Med Daydream Rapida efter ett rivigt lopp. Resultat, V75:s fjärde avdelning. Vi får en ny överraskning. Den här gången signerad Hans Grebas som körde nummer 8 Daydream Rapida till seger. Vinner till nästan 16 gånger pengarna. Vinner för nummer 5 Breda Blix GT och nummer 12 Scarpia. 8-5 ger 49,39 i tvillingodds. V5-värdet är nästan 3000 kronor och V75-värdet 10 544 kronor. ...2,20, 1,64. Vinnarodset 15,93, platsodds 3,31, 2,20...